God morgon, kära kunde. Hoppas du har sovit riktigt gott i natt. Madeleine Magnusson heter jag. Och jag tänkte att jag ska dela med mig av ett bra tips. Att när du vaknar på morgonen, vad är det du först du säger till dig själv då? För det är oerhört viktigt. Själv brukar jag säga, god morgon till mig själv. Och jag tackar för en skön natt och ser fram emot en ny och härlig dag. Så vad är det du säger till dig själv det första du gör när du vaknar? Jag önskar dig en riktigt härlig dag. Puss och kram!